Jocke, när vi träffades första gången så sa du direkt till mig, jag måste göra en hårtransplantation. Exakt. Ja, och jag sa direkt, nej, du har ett hår och du har ett hår kvar, men ditt hår mådde inget bra. Vi ser det här på de här före- och efterbilderna. Ja. Och då började du äta Finasteride-ackord. Exakt. 1 milligram. Som vi hjälpte dig med att få recept på. Och du började göra PRP. Och nu, ett halvår in i medicineringen och 3 PRP senare, så ser du ut så här. Ja. Ett fullt hår, ett friskt hår, ett hår som du kan styla precis som du vill varje dag. Exakt. Det känns jättebra. Ja. Och de där pengarna som du hade sparat till en hårtransplantation, de kan du använda till något annat. Ja. Ja. Det känns fantastiskt. Ja. Trodde du det här när vi började? Jag hade faktiskt inte så mycket förväntningar på behandlingen. Jag hoppades bara att det skulle hjälpa. Trodde du att det skulle bli så här bra? Nej, faktiskt inte. Vad härligt, va? Mm, det känns helt fantastiskt. Du har verkligen vinst mycket. Ja. Ah. Är det någon i din närhet som har reflekterat över att det har hänt någonting? Alla. Både kollegor och vänner, eller? Både kollegor och vänner, och jag tror att de märker en stor skillnad på mig också. Att jag trivs i mitt hår. Det känns fylligt och tjockt igen. Mm. Kände du tidigare att du blev påverkad av att du behövde jobba mycket med året? Jag märkte det de senaste 2 åren, att jag hade svårt att dra igenom luggen med fingrarna. Nu kan jag göra det igen. Det är helt underbart. Varför kände du att du inte drog igenom? Var det för att du tappade hår, eller att det var så lite hår? Jag hade upplevt att jag tappat håret, men att det blev tunnare och tunnare med åren. Det fanns ingen tydlig bild egentligen när det slutade. Men nu har du en bra lugg igen. Nu har jag en bra lugg, jag har bra svall. Vad skönt, vad bra. Vad säger de som säger någonting positivt till dig? Vad säger de? Jag har visat före- och efterbilder, och de kan nästan inte tro sina ögon faktiskt. Från att inte ha haft så mycket i år eller tunt hår där uppe till att det inte syns alls. Nästan att jag har varit hårlös. Du kan väl berätta lite grann om hur det var när du började tappa hår? Jag har alltid haft väldigt tjockt hår, alltid väldigt stylat och fixat. Och jag märkte de senaste, i alla fall 3 åren, att det började bli tunnare och tunnare. Jag har håravfall i släkten, så jag har alltid varit lite orolig för det. Jag tror att stressen också, tillsammans med mitt mående, har gjort att jag tappade håret. Eller i alla fall att det blev tunnare. Hur påverkar det dig? Det påverkar mig egentligen genom att jag inte kanske riktigt ville ta de bilderna som jag brukar ta. Jag hade svårt att styla det. Svårt att bestämma någon ny frisyr eller testa något nytt med håret. Och det kan jag nu. Saknade du under den tiden när du kände att du blev tunnhårig, att du inte kunde byta frisyrer, och tyckte att det var svårt och jobbigt? Jag tyckte det var svårt för att jag inte kunde styla det. Så jag har alltid varit fast besluten att om jag tappar det så kommer jag fixa det. Eller försöka fixa det innan. Och så träffades vi. Och så träffades vi och så vände upp hela processen. Ja. Och det känns, det är jättebra. Så vad skulle du säga till någon som upplever det här som du upplevde tidigare? Att man tycker jättemycket om sitt hår, man stylar hela tiden och sen så börjar det gå ut för. Man märker att det blir tunnare och tunnare, man får inte riktigt till de här frisyrerna som man känner sig snygg i. Vad skulle du säga till en sån person? Jag skulle säga gå till Nordic Hair Clinic och gör en konsultation och kolla vad som går att lösa. Det kanske är en PRP-behandling, det kanske är en transplantation, men det finns alltid något att fixa, tror jag. Och samma också, testa för finasterid, se om det hjälper. Prova inte så mycket hemmakur och gå och kolla det först. Men jag tänker, vi har ju gjort en liten plan framåt här för dig nu. Det här gör vi för att bibehålla det här fina resultatet som du har fått. Det kommer förmodligen också kunna växa till sig ytterligare eftersom du svarar så bra. Hårsäckarna hade inte dött, det ser vi tydligt. Och nu har det bara gått ett halvår. Jag tror att och du fortsätter med PRP, du kommer att bli bättre och bättre. Vi kan aldrig ha för mycket hår. Nej, inte just så. Nej, men det är stor skillnad när man har provat att ha det tunnhårig ett tag. Mm. Och sen så får man tillbaka det. Det händer någonting här inne då. Där man känner att, vad fint. Det känns som att jag har gått tillbaka 10 år i alla fall. Jag är nästan tillbaka som svall som jag hade när jag var 20.
så att det är helt fantastiskt. Hur har det varit att göra PRP här hos oss? PRP-behandlingen skulle jag säga är väldigt smidig. Jag har sprungit hit på min lugn. Det tar cirka 40 minuter. Det gör inte ont alls. Känns som lite småstick. Det känns inte så mycket. Det går väldigt enkelt. Ja, vad gör man inte för att slippa tappa sitt hår? Nej, exakt. Så den lilla stunden så funkar det väldigt bra.